Hej och välkommen till en ny Shein Haul. Vet inte hur man uttalar det. Jag hoppas ljudet är bättre denna gången. Jag har ju en sån här mikrofon här och jag har tydligen råkat göra en inställning att det bara hörde på höger hörlur förra gången. Så det var flera som skrev att ni inte hörde någonting för ni har tydligen i vänster hörlur. Ha i båda. Men för säkerhets skull ha i båda. Men jag vet inte om det är höger eller vänster eller om det är båda idag. Jag hoppas det är båda. Jag beställde över 50 grejer från Shein. Jag säger Shein, vi fortsätter säga Shein. Jag beställer 50 grejer från Shein för över 6000 kronor för att dela med mig av er. Och idag har vi kommit till barnplaggen. Vet inte hur många delar och hur mycket det är nu. Jag bara ser massa kläder framför mig här. Jag har liksom radat upp allting på ett bord. Vi börjar direkt och jag har även fått lite feedback att jag inte ska prata så länge om kläderna. Så att vi kör så. Here we have the goodies. Och jag tänkte vi kör lite annorlunda twist på denna. Jag kör bild och så visar jag dem här. För att om jag ska visa dem på mina barn kommer inte vara glada på mig. Om jag ska byta om på dem 100 gånger. Så att jag kommer faktiskt inte visa dem på kidsen. Men jag kan, är det någon specifik ni undrar över eller om det är någon som är helt jäkla skitdålig så kommer jag skriva det här under. Nummer ett i alla fall som jag har köpt är detta. Och det här är faktiskt kuddfodral med bilar på. Supermjukt och skönt. Ja. Och jag lägger in bilderna och så står det även text vad de heter. Vilket gör att ni själva kan söka på det. Och det står även priserna. Fick frågan om att jag borde säga priserna. Men priserna står här på bilderna någonstans. Och även vad namnet heter. Och då kan ni söka på det på deras app. Men ja, en super nice kuddfodral. Den ska Frans ha för han är besatt av bilar därav. Next. Oh, ett par jeans. Oh vad nice, de är jättestretchiga, mjuka och sköna. Jag tycker det är typ synd att sätta på jeans på ett par barn. Och jag vet inte vad jag valde för storlek på den här. Jag tror att jag har valt 90 om det finns. För det är det som är Frans storlek just nu. Ett par jeans. Det är knappar. När de sitter fast så är det ingenting jag kan justera. Jag kan inte justera någonting i midjan alls. Oftast på barnkläder kan man justera lite resår i midjan vilket kan vara bra. Men de är väldigt stretchiga så de är väldigt indragna från början. Så frågan är om de kommer sitta för hårt. Med jättemjuka jeans. Oj så gosig. Nej vad gosig. Vad heter det här? Pille? Jag kan inte. Men en jättemjuk tröja. Lite sådär B med att man har valt svarta sömmar på den rosa sidan. Men det är en tröja. Det här är ju mer för väldigt kalla sommarkvällar. Och den här tog jag i storlek 80 till vilja. Kommer vara säkert lite stor. Så att det kan flyga lite från den. Sån här små ludd. Men gud vad nice. Den här var dock inte så tjock så att den kan nog faktiskt, alltså den kan man ha som sagt på kalla sommarkvällar. Med mudd på armar och mudd ner till. Sjukt nice. Som jag nämnde i förra videon så har jag fått information om att en del får utslag när de provar kläderna på. Jag gamblar ju provar kläderna direkt på. Får utslag. Men jag tänker inte gambla på mina kids så att tvätta alltid era kläder innan ni sätter dem på barnen. Även om det är från H&M liksom. Men definitivt kan ni köpa härifrån. Här har vi en t-shirt. Storlek 90. Ja men det ser ändå true to size ut. Att, alltså, och ett par shorts. Matchande shorts. Med fickor. Det här är ett plagg. Ja men den var så mjukt. Oj vad mjukt. Vet inte om det kommer vara så bra att andas i. Det känns lite som att det kan vara lite så här. Stänga in i värmen nästan. Men det här typ känns som med sömmar och allt så känns det bra. Det här skulle jag säga att det här är en grej du kan köpa på H&M:s barnavdelning. Så bra kvalitet är det liksom. Vi kör ett till paket. Det här ser ut att vara till vilja. De hade så söta sätt. Och det är så många som hann ta slut i och med att jag började den här resan för länge sedan innan jag väl klickade hem allting. Här har vi en, det här är ett set då. Vi börjar, oj vad jobbigt. En liten t-shirt med lite volang. Storlek 80. Stretchig, ser, vet, som sagt jag har inte bilderna framför mig nu så jag vet inte om det ser ut som det gör.
på bilden. Det är med volangarmar och en liten t-shirt som det sitter liksom ihop. Och till den, det här måste vara något hårband. Man fick ett band med här, men jag antar att det är typ något hårband eller någonting. För här är liksom själva, jag ska säga, hängslekjolen. Gud vad gulligt. Titta vad fint. Jag tyckte det var så himla härligt mönster. Så hänger den lite längre ner så det blir som en hängslekjol. Luktar typisk Kina butik i Serbien. Den som vet, den vet. Den har knappar på framsidan. Sjukt fin. Oj, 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 vad trevlig. Ett par dojor. De är till Frans. Ett par sandaler. Svarta. Storlek 23. Vi ska se vad hans andra 23 är. Här är Frans nummer 23 från H&M. Nu ska man ju kanske inte göra så. Men väldigt true to size. Den här känns väldigt plastig från H&M. Den här känns mer gedigen. Alltså seriöst, en tjock sula, gummi, bra gummi. Här känns lite plastig gummi, om jag jämför nu från H&M. Kaborre. Jätte, alltså mjukare sula än vad det är här. Det är som sydda X här, bara mer detalj. Nice! 10 poäng skulle jag säga. Och de här som sagt är ju typ identiska i storlek. Så att, så nice. Två plagg till. Ja, precis. Här har vi ett till sånt här band som jag fick innan. Som antagligen är ett hårband då. Knyta det hur du vill. Och här har vi en t-shirt. Vill jag pendla mellan 80 och 86 just nu. Alltså mest 80 skulle jag vilja säga. Så här har vi en helt... Nej, det var en body. Mm, då kan jag säga redan där. För det tror jag att jag kommer se redan nu. Jag har köpt typ från eBay för länge sedan bodysar. De är väldigt breda. Väldigt breda och en väldigt smal sån här variant. Det är inte så här, de ser lite konstigt ut. För det är lite mycket här vid på barnen. Så det tror jag. För så här bred är inte vilja. Men en gul body. Tillsammans. Jag försökte hitta något liknande till mig. Men vi hittade inte det. Har ni hittat någonting kan ni skriva. Det här är en jumpsuit. Nej, men vad trevlig. Med volang. Och här bak är det liksom, det är lite svårt när det är svart. Men det är snören här bak om man säger så. Och fram till ser den ut så. Lite. Alltså. När man ser sömmar och sånt så är det lite så där, hej, jag har sytt det här själv. Det kan jag ärligt säga. Men jag, det är inte så mycket för jag tyckte den här var så himla fin. Den här var faktiskt väldigt, väldigt fin. Och den var väldigt lik det som man såg på hemsidan. Trevlig grej. Sista för denna video. Jag tror att i nästa barnvideo är det extremt mycket skor. Jag för mig det. Här är också ett sätt. Här är ett par shorts. Är det ficka på dem? Ja, det gillar jag att det är ficka på dem. Att det inte bara är fejkfickor. Och en skjorta. Och det här måste vara storlek 90. På om jag tycker att det ser lite stort ut. Så i min förra video så visade jag att Andreas hade köpt någon liknande skjorta. Så de ska väl matcha antagligen, tänker jag. Men det här är lite hårdare material. Det här är lite sådär... Lite hej, jag köpte något litet hårsmaterial och gjorde, ska göra du servetter av dukservetter. Jag vet inte vad jag ska kalla det. Men alltså, det står väl liksom inte vad det är för tyger eller? 100% cotton. Har svårt att se att det här är bomull kanske där. Då är jag väldigt dålig på material. Ja, det är bomullsmaterial tydligen. Jag vet inte om det stämmer. Men, så jävla cool. Hallå? Ascool. Nice. Det var allt för dagens video. Nästa video blir några klädesplagg för mig. Och sen så kommer jag komma en till med barngrejer och så vidare. Hoppas ni tyckte om den. Vi ses nästa video. Hejdå!